cause girls like you run around with guys like me till sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love on you. Italien ifrån framtiden. I den här videon så tänkte jag testa ett litet nytt koncept. För innan jag åkte så var det väldigt stressigt, så jag hann inte lägga upp den här videon innan jag åkte till Italien. Men jag filmade hela min vecka där det hände så mycket roliga saker. Så jag har faktiskt filmat lite så här a week in my life. Så jag har lite småklipp ifrån typ varje dag. Så jag tänkte berätta lite för er och klippa in lite klipp ifrån veckan. Först och främst var jag och Rora på min favoritrestaurang i hela Stockholm som heter Panovino. Det är de serverar italiensk restaurang, italiensk mat. Om ni går dit måste ni äta la bruna. Och jag tänkte slänga in lite klipp ifrån den kvällen. Här. Det här är min favorit pizza. Om ni kommer till Panovino måste ni testa den. Den heter la bruna och den är med citron, mozzarella, tomat, basilika, parmesan, olivolja, rucola, balsamico. Mm. Vad ska du beställa, Hjärtis? Jag ska ha en mongole. Ja, mums, mums. Jag och Rora sitter på Panovino. Vi ska beställa lite mat. Men vi ska dricka alkoholfritt rakt, så vi tar en cola. Jag har på mig det här sättet ifrån Fafo. Det här är livets pizza. Vongole, pizza, pizza, vongole. Och en liten tjej i röd jacka. Hur mår tjejen i röda jackan? Jävla bra, jag är så taggad. Vill ni se? Jag trodde du skulle prata. Ja, jag ska avta. Sen åkte jag ner till Helsingborg, jag och min mamma och min pappa. Vi bilade ner faktiskt till Helsingborg, vilket var så mysigt med en liten roadtrip. Vi stannade bland annat i Gränna, där de gör polkagrisar. Så jag tänkte klippa in lite klipp ifrån Gränna, även lite från Saras fest ifrån Helsingborg. Så det kommer här. Tjenare stekaren. Tjenare. Njuter du här i Gränna? Nu ska vi checka polkagris. Nej, men här i Gränna var de gjorde polkagrisar. Eller? Yes. Yes. Kolla, det står där, Gränna brygga. Gulligt. Mamma tog räksallad. Thank you. Thank you. Pappa tog räksallad och jag tog så här. Mums. Hur gör du med såsen då? Sen några dagar innan jag åkte till Italien så visste jag faktiskt om att jag skulle visa min brorsas födelsedag, som är den 18 juni, det vill säga nu på måndag. Så jag var och köpte lite presenter innan jag åkte. Och jag älskar att göra andra människor glada, så jag har köpt en hoodie som han har önskat sig från Axel Arigato och lite kläder från Sara. Så jag kan slänga in lite videos från den där shoppingturen här. Nu är jag och Rora i stan. Tjena. Och jag ska köpa present till min brorsa, så jag ska in här nu. På Axel Arigato. Det här blir lite som en weekly vlogg, för att jag har klippt ihop massa små klipp ifrån veckan. Men nu ska jag in på Axel Arigato, för han har önskat sig en hoodie härifrån. Så jag har lagt undan den, eller Rebecca lånade den åt mig. Okej, så nu är jag inne på Sara, jag ska handla lite kläder till honom. Alltså jag tänker att han ska få sätta snygga kläder av mig, för alldeles present. Han ska bli lite mer cool liksom, men ändå snygg. Så jag köpte den där hoodien på Axel Arigato, för jag vet att han önskat sig den av mig. Och sen nu ska jag in på Sara och kolla om de har de här skiltkläder bara. Jag vill att min brorsa ska vara lite såhär cool. Jag tycker till exempel tycker att Benjamin Ingrosso är ett snygg stil. Och såhär mycket såhär svenska killet och Danisa, så är det ett snygg stil. Så jag vill att han ska vara lite mer så. Och jag vet att han vill vara det, men inte liksom orkar. Den som här är, med den där Axel Arigato hoodien. Ett par nice sneakers och typ ett par slutna jeans. Kan vara jäkligt coolt. Men frågan är om han vill ha en sån här. Det är liksom en ren handsning. Han kan ju bara lära tillbaka den annars. Ja.
Vi får se hur det går. Jonathan har typ brytit sitt finger. Aj. Alltså hur kan du vara så där brun? Alltså ser ni skillnaden på min brorsa? Vi är riktiga syskon. Det här är faktiskt sjukt. Okej, kan jag få visa din hund nu? Okej, jag köpte den här till Jonathan. Är du nöjd? Han vill egentligen vara med, men jag tvingar honom nu när han har fått så dyra presenter. Och sen så har han fått en t-shirt som är här under, men han orkar inte visa den. Men den här är den snyggaste. För er killar som gillar den kommer den från Axel Arigato. Är du nöjd? Ja. Okej, jag tänkte visa er min outfit. Så det här är en klänning ifrån Saful. Eller Saful, jag vet inte vad man säger. Hur snygg är inte den? Det enda är att den är lite stor liksom här. Men den är fin. Och jag har det med massa smycken här ifrån MAKD. Det här är bodychainen. Och halsband. Sen färgen. Sedan så är faktiskt den här videon ett samarbete med Stronger. Så jag tänkte faktiskt klippa in när jag testade innan jag åkte hemifrån. Med lite snygga träningskläder som jag fick hem. Och hoppas att ni gillar dem lika mycket som jag gör. Okej, nu tänkte jag visa er lite snygga träningskläder. Så vi sätter igång. Det här är outfit nummer ett. Det här är egentligen två helt olika sätt. Det här är från den nya kollektionen. En korpad tröja. Jag tycker personligen inte man behöver sport under den. Den sitter liksom bra och den stödjer också. Jag har den i storlek small. Så nu har jag bara de här byxorna till. Jag kan backa lite så ni får se. De ser ut så. Så. Och sen så i benen. Och jag har matchat det här. De mixat de här två olika sätten och jag tycker att det har varit skitsnyggt. Jag ska även visa toppen till den här. Så jag visar den nu. Här är toppen till byxorna. Så här ser den ut. Den sitter liksom skitsnyggt och det är jättesnyggt matchande sätt. Och det är väldigt så här somrigt och härligt. Så ser det ut. Snurrar. Så. Jag ska även visa byxorna till den där kapade tröjan som jag visade. Men jag vill faktiskt också även visa hur fint Stronger paketerar sina saker. Jag tycker det är väldigt så härligt med en påse. Och sen när man öppnar upp det så är det liksom, det är lite papper, lite silkespapper. Och så här fint lapp och så. Så jag tycker att det är väldigt fint hela liksom paketeringen. Jag sätter på mig det här så får ni se. Okej hörni, det här är fulla setet. Så ser det ut. Jag ska backa också, ni får se lite mer från oss. Så här ser setet ut. Jag tycker det är så snyggt. Och grön har blivit en av mina favoritfärger. Jag smälter liksom in här vid grönen. Så det är fint. Jag har även den här i rött. Så jag byter till den nu. Här är det röda setet. Det ser ut så. Jag tycker det är jättefint. Och för er som har följt min kanal länge eller känner mig så vet ni att rött är en av mina absoluta favoritfärger. Så det här tycker jag fett mycket om. Och det är fett snyggt att gå även om man ska typ till gå och handla. Eller bara vill vara typ lite chill träningsklädd någon dag. Med ett par sneakers är det fett snyggt. Så man kan inte, man kan liksom ha det bortsett från att träna. Utan man kan ha det när man ska flyga eller vad som helst. När man vill vara mer bekväm men ändå snygg. Sen nu ska vi se mitt favoritset. Okej, nu kommer mitt favoritset. Jag ska backa så ni får se. Hur snyggt. Så ser det ut. Alltså så snyggt sätt. Ser ni snyggt de liksom går ihop. Alltså wow. Det här är mitt förutsätt. Jag älskar liksom färgkombinationen. Vet inte, jag tycker bara att det här är så fint. Sen så har Aurora, min jättesnygga kompis här, betalt mycket snyggare än vad jag är. Hon har fått ett set utav mig som hon är så jävla snygg i. Så jag tänkte bara att du får vara modell för det. För att jag kommer nog inte i ditt set. Det är jättesnyggt, du får snurra lite. Supersnyggt! Sist men inte minst har jag även köpt ett set till Tilde. Så jag håller upp det för er. Så klipper jag även in en bild på när det är på. Det är grönt så här och ser ut som den här toppen fast det är liksom grönt. Och sen så är byxorna också likadana fast de är helt gröna. Och självklart mina kära vänner har jag en rabattkod till er så jag skriver den här. Så om ni går in på Stronger och använder min rabattkod så kan ni shoppa skitsnygga träningskläder nu när det är sommar. Och ni vet man vill vara lite mer hurtig, lite, träna lite mer, Aroras arm. Så är det bara att använda koden så ni kan shoppa. För att man vill alltid träna lite mer under sommaren känner jag. För att det är skönt, man kan vara ute och springa utan att det är kallt. Och bara göra lite hemmaträning. Så gå in och kolla på deras hemsida så fortsätter videon nu. Sen blev det även en och annan roadtrip med Tilde nu när hon har körkort. Vi åker så mycket i hennes bil. Och Tilde tog jag studenten.
Vi missade dock hennes utspring för att vi var lite sena. För att i typ Tibble och i mina andra kompisars skolor så har det varit så att man springer ut klassvis. Men på Tilleskolan så sprang man ut alla samtidigt. Så då behövde man vara där prick, för de sprang ut till och med lite innan klockan 2. Så vi missade utspringet, men vi var där och hängde saker över hennes hals, och det kommer här. Cause I can get you on my mind. Vad händer med musiken? Grattis älskling! Tack! Dilde! Älskling Rory, älskling Elin, älskling Karo, älskling Manna. Alltså det är alla springer samtidigt, så springer man ut cyklar. Ett tips för er studenter nästa år: om man verkligen vill att sin skylt ska synas, så kan man ju, fan nu ser man inte, så kan man ha en sån där lång. Sen var vi såklart på hennes mottagning, och hennes hund Elton är alltså som en björn. Och när han vill leka, då går det vilt till. Alltså jag blir typ rädd för honom. Jag bara, om man springer, då springer han efter. Och de hade ett litet barn på den här mottagningen. Jag filmade dock inte det. Men hon var så här jätteliten och bara sprang för sitt liv och bara aah! Och Elton, som är mycket större än vad hon är, bara springer efter. Så det var kröka. Kröka. Vad har du för ballong? Vad står det på den? Det är bara en hatt. Har du haft en bra dag? Vad fint det är. Tack älskling. Jag missar kanske det. Är inte här. Gud vilken. Ett dom. Ett dom. Ett dom. Fan, det var smart för dig Lovis. Hade du gjort det? Spring då. Spring då. Har ni sett en snyggare människa än den här tjejen? Kolla hur fetch. Hon har så här sitt röda läppstift, sitt hår, som matchar sitt läppstift med sin klänning. Okej, sen har hon en snygg klocka och så snygga silvriga detaljer, jättefina ringar. Sin snygga väska som matchar med skorna. Alltså, you're on fucking fire. You're my own neggin. Så där hörni, jag hoppas att ni tyckte om det här konceptet. Om ni vill se mer av det här. Nu har jag ganska lite klipp, men nästa gång kanske jag ska göra lite mer såhär måndag, tisdag, onsdag, torsdag, lite mer så. Så kan jag absolut göra det. Personligen nu när jag är i Italien så har det blivit väldigt långa liksom endagsvloggar, vilket jag är personligen min favorit. Men när jag kommer hem från Italien och så kan jag göra lite mer såhär veckovloggar när man är i typ Stockholm och sånt. Men jag hoppas att ni tycker om mina Italien-vloggar och att ni tittar om den här videon, så får ni jättegärna tumma upp och glöm inte att prenumerera, för att det kommer komma så många bra Italien-vloggar. Så får ni göra det jättebra. Arrivederci! Ti amo! We spent the